You'll never get rid of me. Vi kanske ska knäppa upp. Vem fan tror hon att hon är? Attention whore. Vi har alltid älskat att tycka till om våra kändisar. När sociala medier tågade in i våra liv gick allt över styr. Plötsligt kunde alla recensera en kändis. I dagens No Filter TV berättar kändisarna om de sjukaste recensionerna de utsatts för. Det vore bara hyckleri att sitta och rensa bort allt det dåliga. Så jag är ju väldigt mycket för liksom, att folk skriver vad de tycker om mig, både bra och dåligt. Det är mycket mindre kommentarer nu än vad förut och mycket mer positivt. Men de som är negativa är mycket hårdare. Men sen har jag lärt mig att filtrera bort ganska mycket och att jag ser till att någon annan läser mina kommentarer oftast. För att jag orkar inte hålla på med små tjafserier. Det är svårt att twittra saker som är kul, som folk bryr sig om, fast utan att låta som Daniel Paris. Vad är det för fel på? Katrin Zytomierska som dietist i SVT. Nästa vecka kommer Baren Merhall och ger råd om hur du ska placera dina pensionsfonder. Tycker det känns som att han försöker spela mer mogen och djup än vad han egentligen är. Jag tror att det är dags att du lär dig engelska och skaffar dig lite självrespekt. Punkt. Attention whore, ihopskrivet då. Så. Jag har inga problem med att vara attention whore, liksom, men jag kan gärna skriva isär det nästa gång. Så. Fan vad jag hatar Schulman. Urrygg. Varför är han kändis? Jag kan inte berätta varför jag är kändis. Faktiskt. Vad har Daniel Paris gjort för att bli känd? Varför bryr sig folk om honom? Seriöst, berätta för mig. Oh, I don't know. Public service, SVT. You'll never get rid of me. Fatta vad härligt att leva på sin man. Jag vet inte om jag lever på min man, men jag lever med min man. Och det är ganska härligt faktiskt. Trodde för en sekund att TV4 börjat visa porr primetime. Men det var visst bara äntligen hemma Lollo Carter. Bara för att han är en tjockis, Migge. Om möjligt är han fan tråkigare än Hasse Brontén. Ja, jag vet inte. Jag tycker inte Hasse Brontén är särskilt tråkig. Men jag är... Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är tråkigare än Hasse Brontén. Jag tycker inte jag är tråkigare än Hasse Brontén. Jag tycker inte Hasse Brontén är tråkig överhuvudtaget. Bara för att han är en tjockis, Biggie. Vilka är de här människorna? Alltså... Bara för att han är en tjockis med gay frisyr och gillar att recensera snabbmat på sin hemsida gör honom väl knappast till en kändis. Men gud, människan är tragisk och gör inte speciellt bra program. Hon borde mer bara sitta snällt på en stol och vara tyst med en tajt urringad tröja. Vi kanske ska knäppa upp. Kan inte Blondinbella och eller Katrin Zytomierska vara programledare för Melodifestivalen så jag kan hata skiten precis som vanligt? Det spelar ingen roll hur snygg man är om man är en förvuxen fjortis, oerhört avtändande. Vem fan tror hon att hon är? Läppar som en apa, hängtutta som en apa och gapig och gnällig röst som en liten femårig apa. Har du många apor hemma? För att jag har aldrig sett en femårig apa för det första. Jag vet inte fasiken om en apa har hängtuttar heller. Och jag vet inte om de har så snygga och stora läppar som jag har. Alltså vem som helst får ju tänka fritt och recensera mig ibland högt och lågt. Det är småbarnsmammor som kommenterar, gamla farbröder, jätteunga tjejer. Absolut, det är jättekul.